Hej och välkomna till vårt webbinarium. Vi är väldigt glada att ni har tagit er tid att vara med oss idag. Dagens webbinarium handlar om konkreta exempel på hållbarhet i skola både i Finland och Sverige. Mitt namn är Anni Heikka. Jag arbetar som samhällsseminarieansvarig på Finlandsinstitutet i Stockholm och jag kommer moderera det här samtalet idag. Det här webbinariet är en del av en serie som handlar om hållbarhet i framtidens skola. Och hela den här serien arrangeras av Finlandsinstitutet i Stockholm tillsammans med Hanna Academy och Finlands ambassad i Stockholm. Dagens webbinarium är en tredje i den här serien och de tidigare delarna finns att se på Finlandsinstitutets och Hanna Holmens hemsidor. Den här serien fortsätter faktiskt i hösten 2021. Då kommer vi ha en hel dag om miljökänslor både i och utanför skolan och sen ett seminarium om utanförskap och coronapandemins påverkan på skolan. Ni kommer alla bli bjudna till dessa event. Hyvää yleisö, tervetuloa päivän webinaariin. Puhujamme tulevat puhumaan ruotsia ja englantia, mutta kysymyksiä voi esittää myös suomeksi Q&A-toiminnan avulla. Och nu går vi vidare till dagens talare. Vi kommer först få ett forskarperspektiv på att leda hållbart lärande från adjunkt Anna Mogren från Karlstad universitet. Förutom att vara forskare så är Anna verksam vid Globala skolan som ger stöd i kompetensutveckling till lärare, skolledare och lärarstudenter i lärande för hållbar utveckling. Globala skolan ger också stöd till kommuner och beslutsfattare och är en del av Universitets- och högskolerådet. Och efter Anna kommer vi höra tre olika exempel på hur hållbarhet har integrerats i skolan. Först flyttas vi av Östersjön till Lappo i Österbotten och hör rektor Marko Kiviniemi från Alanormoskolan som berättar om hur deras skola har inspirerat hela kommunen att arbeta med hållbarhet. Och direkt efter Marko är vi tillbaka i Karlstad och hör Caroline från Kronobergsskolan om hur de arbetar hållbarhet holistiskt med sin skola. Och vårt sista exempel är Botnian Ark. Ett samarbetsprojekt mellan Luleå och Uleåborg där man jobbar med hållbarhet genom entreprenörskap i skolan. Vi har faktiskt äran att ha med oss eller projektgruppen Linda Strandheden från Ung Företagsamhet Norrbotten och Emily Alannet tillsammans med Heikki Keränen från Uleåborgs stad. Och efter alla inlägg kommer alla talare vara tillgängliga i en panel och vi kommer lyfta de publikfrågor som ni har ställt. Och ni kan alltså när som helst under webbinariet ställa frågor på svenska, engelska och finska i Q&A-funktionen. Och ni får gärna skriva om webbinariet på sociala medier och använda hashtaggen hållbarhet i framtidens skola. Och tagga någon av arrangörerna, Hanna Holmen, Finlandsinstitutet eller Finlands ambassad i Stockholm. Men nu lämnar jag över till Anna Mogren. Hej, Anna Mogren heter jag. Jag jobbar för Universitets- och högskolerådets verksamhet Den globala skolan. Vi är en resursverksamhet som ger stöd åt lärare och rektorer och beslutsfattare inom utbildning kring frågor som berör globala och hållbara frågor i utbildning. Jag är också forskare vid Karlstad universitet där jag ingår i ett team som har beforskat hur svenska rektorer och lärare och elever tar åt sig utbildningsperspektivet lärande för hållbar utveckling. Jag har haft lyxen att få kombinera de där två arbetsuppgifterna och ägnat mig åt ett avhandlingsarbete de sista 10 åren som finns sammanfattat i den här avhandlingen med en väldigt lång titel. Titeln är lång. För att i den här avhandlingen så kombineras utbildningsperspektivet, hållbar utveckling, lärande för hållbar utveckling, med skolorganisationsutveckling och skolförbättring. Det finns inte jättemånga studier som förenar de två. Och om man ska översätta det till en praktisk användbarhet så kan man säga, vad har egentligen rektor för nytta av att ägna sig åt utbildningsperspektivet, lärande för hållbar utveckling, förutom att det står i den svenska skolans styrdokument. Så vilka fördelar kan man se när man engagerar sig i det utbildningsområdet? För att börja, vad är då lärande för hållbar utveckling för mig? Ja, ytterst handlar det om att elever ska få beredskap att möta komplexa samhällsutmaningar. Alltså klimatfrågan, fattigdomsfrågan, demokratifrågan. Vad gör tiggaren utanför affären i min lilla ort? Hur ska jag förhålla mig till Greta Thunberg och klimatfrågorna? Jag är också 14 år och så vidare. Att ge elever verktyg och utveckla kunskaper så att de har en vilja att engagera sig i de här frågorna. Och en tillit till sin egen förmåga att också kunna göra det.
helt enkelt att unga människor ska bli aktiva i ett demokratiskt samhälle. Det är för mig det yttersta kring lärande för hållbar utveckling. Sen betyder det något annat när man organiserar sin verksamhet. Och för att ge er en liten metafor att hänga upp på hur jag ser på hållbar utveckling i utbildning, så har jag tagit med mig ett stuprör. Det pratar man ganska ofta om när man pratar om utbildning, att vi jobbar i stuprör, och då får det en lite negativ klang. För mig är stuprör något väldigt positivt. Det betyder att vi har specifika ämnen, att vi har regler och rutiner på skolor och inom utbildningsenheter. Att vi har lärt oss att ha stödjande strukturer för det vi vill ska förverkligas i utbildning. Fördelen med stuprör och våra styrdokument är ju till viss del uppdelade i stuprör med olika examensmål och olika kurs- och ämnesplaner, är att det man stoppar in här uppe, det är ganska lätt att mäta vad som kommer ut här nere, så man vet ju om man lyckas eller inte. Däremot så tror jag inte bara på de här trygghetsskapande stuprören som finns inom utbildning, som också är tjänsteplanering och kunskap om vilka lokaler vi ska vara i, allting som gör skolvardagen behaglig och lugn och trygg för oss som är där, tänker jag, i stuprör. Men fungerar inte så bra om vi inte också har de här. Det som på svenska kallas hängrännor. De som förenar stuprören. I varje ända här så finns det ju ett stuprör, om man tänker sig ett hus. För det är väldigt många av de utmaningar och de frågor som skolans ledare ställs inför, så handlar det ju om att förena olika ämnen, olika ansvarsgrupper på skolan. Att använda de här stödjande strukturerna tillsammans för att kunna utveckla utbildning. Man pratar om en transformativ utbildning. En utbildning som måste kunna förhålla sig till det som sker omkring skolan. Och låta det påverka utbildningen så att elever får relevanta kunskaper. Man kan ju tänka sig den här hängrännan, att det regnar i den. Och då rinner ju inte vatten i en stupränna, utan när någonting utifrån påverkar så rinner vatten i många stuprännor. Avhandlingen som jag har arbetat med handlar om hur ser de här hängrännorna ut på skolor egentligen? Vad är det som förenar ämnen? Vad är det som förenar grupper? Hur jobbar man med en transformativ utbildning som ger stöd åt komplexa samhällsutmaningar där man inte riktigt vet vilka jobb som blir viktiga i framtiden? Man vet inte vilka förmågor och kunskaper som kommer bli användbara för att lösa dem, utan det krävs en öppenhet här. Så det har jag förenat i den här avhandlingen. När jag möter rektorer så säger de ibland så här: vad ska vi ha lärande för hållbar utveckling till egentligen? Och i forskningen så har det visat sig att många rektorer och lärare upplever att undervisningen och undervisningens kvalitet förhöjs om man jobbar med lärande för hållbar utveckling. En del rektorer säger så här: vi har lärare som är väldigt duktiga på det här, men jag vet inte riktigt hur jag ska använda dem i min verksamhet. Och då skulle jag vilja säga: använd dem för att skapa tvärvetenskaplig och tematisk verksamhet. Att få ihop de här stuprören till användbara hängrännor som gör att meningsskapandet och förståelsen hos elever ökar när man förstår hur olika ämnen kan påverka och inverka lösningar på ett och samma problem. Jag har under ett halvår ägnat mig åt att försöka hitta de 15 skolor i Sverige som har kommit allra längst med att implementera lärande för hållbar utveckling. Det var en ganska lång process i ett forskningsteam. Och till slut tror vi att vi har gjort det med hjälp av en mängd olika parametrar. Hur man jobbar ämnesövergripande, vad man skriver på sina hemsidor, vilken fortbildning man ägnar sig åt, vad eleverna får med sig för kunskap, attityder och beteenden och så vidare. Dess rektorer fick jag möjlighet att möta, och mina kollegor fick möjlighet att möta elever och lärare på de här skolorna. Och jag ska presentera några av de forskningsrön som kom fram som särskilt viktigt för rektorer på de här skolorna, som då har jobbat under en längre tid med att implementera lärande för hållbar utveckling.
För de var det nämligen fyra områden som var speciellt viktiga. Det första och det som allra flest rektorer pratade om, det var en pedagogisk helhetsidé. En vision som är framåtsyftande och som är känd bland de som finns inom organisationen. Den här visionen var inte bara en vision utan bestod också av en pedagogisk verksamhetsidé. Hur den skulle förverkligas, den här idén. Om det stod att, om visionen handlade om att göra trygg, att alla elever skulle bli handlingskompetenta till exempel, så behövde man ju få träna på det inom olika ämnen och under olika perioder i sin utbildningstid. Och då fanns det stödjande strukturer för att det också skulle hända. Den andra området som rektorer pratade väldigt mycket om, det var ett elevinkluderande perspektiv. Det betyder att undervisningen byggdes baserat på elevernas egna tankar och funderingar och att de själva fick vara medskapare i de utgångspunkter man tog för olika kunskapsområden eller tematiska områden man arbetar med. Lärarna organiserade sig i arbetslag runt elever för att skapa mening. Och det fanns en stark vilja på de här skolorna att lära sig nya saker baserat på att lärarna skulle lära sig nya saker baserat på elevernas frågor och funderingar. Det var utmärkande för de här skolorna. Det tredje området som var utmärkande var skolornas samverkan med det omgivande samhället. Inte bara som en arena för att göra praktik eller studiebesök i, utan för att arbeta ömsesidigt med att utveckla och finna svar på komplexa samhällsfenomen. Ofta så hade de här skolorna branschråd eller rörde sig mer aktivt runt i samhället än andra skolor kanske gör. Någon skola hade busskort så att man använde det omgivande samhället mer som en lärarena än enbart klassrummet och den närliggande omgivningen runt skolan till exempel. Någon skola skrev medborgarförslag som slutet på tematiska arbeten när man hade kommit fram till lösningar och så vidare. Så ett aktivt samarbete med det omgivande samhället är det tredje området som de här skolorna framhävde som mycket viktigt för i sitt arbete med lärande för hållbar utveckling. Det fjärde området handlar om ledarskap och att de här rektorerna i analys kom jag fram till att de arbetar ganska mycket proaktivt och de arbetar mycket långsiktigt. Den pedagogiska helhetsidén består ju också av en plan hur man ska förverkliga den. Och den långsiktiga planen gjorde att man kunde pröva olika nya teorier, modeller, arbetssätt, samarbetspartner på olika sätt. Så jobbar man proaktivt med att finna lösningar på problem som man kunde se uppkomma. Så det var fyra områden som framkom inom forskning som är mycket viktiga att ägna sig åt. En del av dem framstod som mer viktiga att göra strukturer kring. Till exempel så det kollegiala arbetet, att det fanns tid tilldelat arbetslagen för att jobba med teman och ämnesövergripande samverkan var helt avgörande. Ett annat sånt här stuprör som var väldigt viktigt i form av struktur var att man hade en ledare som på något sätt legitimerade det som är lärande för hållbar utveckling. Eftersom det står i våra styrdokument men inte alla skolor jobbar med det. Och man behöver jobba med det på ett lite annorlunda sätt för att elever ska få handlingskompetens. Och det är svårt att göra annorlunda och inte göra som alla andra skolor. Därför var rektors roll som legitimitet eller rättfärdigande väldigt, väldigt viktigt på de här skolorna för att göra lärare och elever trygga att det var okej att prova, misslyckas och hitta nya vägar. Så man kan se som legitimiteten som ett sånt här struprör, som en struktur som fanns. Allt från att en lärare anställdes fick man höra att det var de här frågorna som var i fokus, till när man planerar sin undervisning, till när man hade utvecklingssamtal med personalen, till när man hade konferenser tillsammans, och påminner rektor om de här perspektiven som lärande för hållbar utveckling utgör.
Jag ska avsluta med att säga att nu fick ni några korta, korta, korta bitar bara från den här avhandlingen. Det kommer mer och mer forskning på det här området. Lärande för hållbar utveckling är ju ett av de största forskningsfältet inom utbildningsvetenskap. När man rör sig på internationella konferenser så är det oftast det största nätverket, och då är man ju uppdelad i nätverk. Och det här att det spiller över till andra forskningsområden som organisation och utvecklingsfrågor och ledarskapsfrågor är relativt nytt. Men det kommer väldigt mycket, och Skolverket i Sverige har också uppmärksammat det. Så där finns kompetensutvecklingsmaterial nu för rektorer. Material heter Att leda lärande för hållbar utveckling och tar upp då ett antal grundläggande begrepp för dig som är rektor och tänker att det här skulle jag vilja jobba vidare med. Till exempel holism, alltså man får ihop sociala, ekonomiska och ekologiska perspektiv. Pluralism, den här floran av olika metoder och didaktiska grepp som man behöver förhålla sig till när man jobbar med komplexa samhällsfrågor. Handlingskompetens, som jag nämnde i början, det yttersta målet för mig med lärande för hållbar utveckling. En pedagogisk helhetsidé som vi har nämnt är till exempel 4 sådana begrepp som behandlas i det utbildningsmaterialet. Jag önskar er lycka till och hjärtligt välkomna att återkoppla till mig. Jag finns på Karlstad universitet och jag finns också på Den globala skolans hemsida om ni har ytterligare frågor. Tack och hej! Tack Anna. Väldigt intressant forskning. Du är också eventuellt Sveriges enda föreläsare som åker runt med en stuper, hängränna och stuprör. Det uppskattar jag väldigt mycket. Och ni i publiken, glöm inte att ni kan skriva frågor i Q&A-funktionen så tar vi upp dem i slutet och ställer dem till Anna. Och nu går vi vidare till Lappo där rektor Marko Kiviniemi ska prata med oss. Okay, hello everybody. Okay. So yeah, thank you for opportunity to come and talk to you about this sustainability and environmental issues we've been doing in our schools for the last 2 or 3 years. I'm from Lappo, it's about 100 kilometers from Vaasa, 15,000 inhabitants in Lappo. And the name was Kivimäki, by the way. Okay, yeah, we started 2018 a project called Future Energy Skills and Gamification. For the start, we had a great help from University of Vaasa to start to build that application to the Finnish National Agency for Education, because there was some funding coming these kinds of projects. And City of Lapua was also very helpful for that. And we got the money and we started to take actions towards things that we thought that in national core curriculum, these subjects were divided and fragmented. It was hard to find these headings like technology education or entrepreneurship education or sustainability, environmental issues. They were all in the curriculum, but very hard to find. So we made the decision that it would be good to have these issues in the same place and under the same heading. And we had a previously background, we had a techno class activity, a green flag program, which is environmental program. Yeah, but that was like the basic idea. Then we the pupils were involved in this all the way, and energy teams were founded. They made questionnaires, bulletins, and monthly gatherings so that the pupils were involved. And we did some branding, like this jacket for teachers, t-shirts, tube scarves to everyone, roll-ups behind me, if you now see it, I don't know. Feg candies, we did 50 kilos so that when the job was done, it was time to candies and so on.
And the curriculum is at the website fegskills.com, where there is a continuous content from grade one to grade six. And we did, under this project, we did have, we made material for education, these four schools who did this piloting of this matter. And also we could make some purchases like 3D printers, laser cutter, Lego robots, microbits, and so on. And gamification was also one big issue here. And we have now a mobile game. It's in Google Play, Naru Edu. And it was an in App Store also, but now I didn't find it there. Maybe they had some kind of problem there. But in Google Play, you will find Naru Edu. And this is this mobile game. It's in Finnish. There is also option for English, but it seems that there is nothing in English anyway, but only the headings, I believe. And then we have card games. We made them, those card games, like a Stratego type game, where there are environmental issues involved. Strongest card, if you have ever played a car game where you ask your other players that how many horsepowers, and then who has the most horsepowers get those other players' cards. This is the same way, but now you don't ask horsepowers, but you ask like, what's your carbon footprint, and who has the least, he wins, or what is the energy power or something like that. And we have fake passes for pupils, little tasks to do, and when you have done it, you get a mark there. And also posters to the class, so where you can visualize what you have done, what we have done, or what is there still to come. That's really important too, that you can see where we are going and what is there still to come. In those Edu, Naru Edu, we have FEG Adventure, FEG Play, and FEG Challenge, which is like a trick or treat kind of recycling game. And those other are voice-based games where you have to study or different kinds of energy models, and it's a voice adventure. And for that, posters, we have partly easy and fast to do. Like first class, there is recycling is the main issue, and in second class, solar energy and coding, and so on. And in that, fegskills.com are detailed instructions to these tasks that every class has. And also that technology point of view and innovation, the most, it's easy to do some things like it's 15 minutes or one lesson, but then it could be weeks when you do some innovation or technology or building something. First class, second class students, they innovate like making a water making machine which uses solar power to create more clean water. That sounds interesting. Or a toy maker which makes toys and paint them and uses plastic, recyclable plastic to do that. That's in InnoFeg is a really good issue there. And we have multidisciplinary learning where we don't go by the schedule, what is in every day, but we combine different aspects, like when sixth grade have 25 hours school in a week, a minimum amount of this multidisciplinary learning is 25 hours. So it could go like 4 hours playing energy games, 6 hours studying something about energy production and different kind of energies, 2 hours
maybe thinking about consumption choices or options. What is the carbon footprint? How far away does this t-shirt come, and so on. Maybe 3 hours studying how to do a scientific study, hypothesis and so on, basic stuff. And then maybe 10 hours doing InnoFeg type of work, intelligent building, perhaps using microbit or using robotics or something like that. So that's one example of how to do this FEG stuff, so that it also implies with national level core curriculum. So the biggest point here or advantage for the common teacher is that with these FEG skills, you can do these national core curriculum things that otherwise would be somewhere out there. Very hard to find, but now we have one heading. If you think that you should do environmental issues and sustainability questions and technology and entrepreneurship education and so on, FEG skills is like the heading for all these factors. And the website was fegskills.com. There's all detailed information about this. I guess my time is up. Thank you. Tack. Kiitos. Kiitos, Marco. Det är jätteroligt att höra om alla konkreta exempel av allt som händer ute i skolorna. Och vi fortsätter nu vid samma linje. Och nu flyttar vi just tillbaka till Karlstad och har ett gäng personal från Kronobarkskolan som kommer berätta om deras arbete med hållbarhet. Och sen kommer Caroline Jonasson av personalen finnas med oss i panelen efter det här. Och nu över till Karlstad och Kronobarkskolan. Hej, vad roligt att få presentera vårt arbete. Jag heter Caroline och jag är lärare för en årskurs 2. Och mitt namn är Maja och jag är lärare i en förskoleklass. Jag heter Annette och jobbar också i förskoleklass. Och jag heter Ann-Marie och jobbar i årskurs 1. Vi tänkte berätta om vårt jobb på Kronobarkskolan och lite vad vi gör och hur det här jobbet med hållbart lärande startade. Hösten 2014 så fick vi en ny rektor och hon initierade arbetet med hållbar utveckling och skapade en ny vision tillsammans med oss i personalen och lärare och elever. Så att vi skulle bli och vara en internationell skola på hållbar väg. 2016 så startade Karlstad kommun igång ett utvecklingsarbete där några skolor i kommunen deltog med fokus på utveckling för hållbart lärande. Och då startade vi på skolan en arbetsgrupp och vi hade 2 uppdrag. Dels att se över vilket arbete som redan gjordes på skolan och att initiera ämnesövergripande temaarbete. Då kan vi ta nästa bild. Här ser ni en bild som beskriver hållbart lärande för oss och den här använder vi oss av när vi planerar undervisning och lärande på Kronobarkskolan. Och då ser ni också att vi många gånger utgår från de globala målen. De ligger till grund för vårt arbete. Nästa bild. En sak då som vi har jobbat mycket med och vi fortsätter att jobba med är tillgänglighet. Det betyder att vi vill att vår vardagliga undervisning tillgodoser alla barns behov i så stor utsträckning som möjligt så att vi inte behöver göra så mycket extra anpassningar och ha så mycket särskilt stöd. Så det är den högra triangeln där som vi vill eftersträva. Att miljön är så tillgänglig så att basen blir väldigt bred och spetsen inte så hög.
Vi vill ha en mångfald av metoder och en fysisk miljö som är så inbjudande och tillgänglig som möjligt. Till exempel handikappanpassad, att vi har tydliga skyltar och bilder, rena ytor utan för många stimuli. Och vill i samspel med eleven se till att eleven är med och påverkar sin skolsituation och vilka metoder, material och hjälpmedel som passar just den eleven. Kan vi ta nästa bild? Vi jobbar ju ämnesövergripande med våra temaarbeten. Och då under läsåret så har vi tre olika teman. De planeras i grupper med lärare, fritidspedagoger, förskollärare och tillsammans med elever. Vi har ett HL-råd med elever som är med och planerar. Och i schemat är det avsatt 90 minuter i veckan för våra temaarbete. Och det, varje tema pågår under ungefär 7 veckor. Det är kopplat till läroplanen med mål och syfte och centralt innehåll och kopplat till de globala målen. Och nästa bild där. Och jag ska prata om en kemikalieutfasning som pågår här på vår skola. Och det började med att vi var en av 3 pilotskolor i Karlstad som skulle träffas och utarbeta en kemikalieutfasningsplan. Och där på mötena så gjorde vi en checklista vad som skulle ses över i verksamheten. Och hur vi skulle utforma en plan för hur kemikalieutfasningen skulle gå till. Och det är då viktigt att rektorn är med på banan för den här kemikalieutfasningen. Att rektorn ger oss tid och att vi samlar in kunskap för att kunna genomföra en utfasning. Och det är väldigt viktigt att vi har den kunskapen så att vi kan förmedla till både vårdnadshavare och till all personal om hur vi ska gå tillväga och hur vi ska göra. Och vårt fokus var mycket på att rensa ut onödiga leksaker som innehåller gammal plast. Se så att vi kunde byta ut något material av plast till något annat. Att vi inköp av förbrukningsmaterial skulle tänka på vad för material vi faktiskt köpte in. Och tillsammans med eleverna så gjorde vi en kemikalieutfasning. Vi tog en dag och vi pratade om vad kemikalier var, skadliga kemikalier. Vi rent praktiskt rensade ut bland alla våra leksaker vi hade på fritids. Vi städade, dammade av, tvättade kläder, tyger för att kemikalier då kan fastna i dammpartiklar. Och informerade även det här till vårdnadshavare via bloggar att det här arbetet pågår. Det pågår just nu. För att vi jobbar avdelningsvis. Så vi har en avdelning kvar på skolan som ska göra en kemikalieutfasning. Och att vi alltid då ska tänka på att vi har på oss våra kemikalieglasögon. Att vi, som jag sa alldeles nyss, vid inköp tänker på vad vi köper in. Och att vi har rutiner. Vi har nämligen skapat en rutinlista som personalen får ta del av. Vad som gäller vid inköp och städrutiner och så vidare. Och vi har även mycket mer som vi arbetar med just kring miljö. Vi har en väldigt synliggjord och
tydlig sopsortering i alla klassrum samt fritidshem som är utskyltad med tydliga bilder vad som ska slängas vart. Det är även skräpplockardagar varje år och termin. Klädbytarvecka har vi då, den är framförallt till för personal att byta kläder sinsemellan. Men de kläderna som hänger kvar när den veckan är slut får även föräldrar och familjer ta av när vi har vår Kronoparksskolans dag. Vi har även ett skåp som heter Tageskåpet. Där får familjer lägga in kläder som man längre inte använder. Så att de familjerna som har ett större behov av kläder kan ta de kläderna och använda dem som sina. Och vi tänker även mycket kring minskandet av vårt plastanvändande. Precis som Karo berättade att vi har glasögonen på även där och ser vad vi kan handla för saker istället för just plast. Och sen har vi även cyklar att använda oss av på skolan. Både för personal att ta sig till olika ställen. Men även för elever om det skulle vara så att man vill ha en undervisning på ett annat ställe än just på skolgården. Vi har även mycket fokus på vår mat och odling på skolan. Vi har ett växthus på vår skolgård. Där elever och pedagoger tillsammans hjälps åt att odla olika saker varje år. Så man en avdelning ansvarig i taget. Vi har odlar även i pallkragar som varje avdelning och klasser är ansvariga för varje år. Och sen har vi även ett väldigt engagerat kökslag som lagar mycket vegetarisk mat och fokus på klimat med närproducerat. Och motarbeta svinn med mera. Sen hösten 2019 så startade vi upp en ny utmaning med grön flagg på vår skola. Och det är ett program, ett Håll Sverige rent program som hjälper lärare och pedagoger att arbeta med hållbarhetsfrågor. Och som är både kopplat till förskola och skola. Och man väljer varje år 3 stycken utvecklingsområden. Man fokuserar på de 3 stora frågorna. Vad, varför och hur vi ska, vad vi ska göra. Och varje sån här pågår under 1 läsår. Så man bör starta upp en sak på hösten. Så jobbar man med sina 3 utvecklingsområden under 1 läsår. Och sen på vårterminen innan skolavslutning så hoppas man att man har klarat alla de 6 stegen och får då fira den processen. Ja, vi har en rastverksamhet som vi är väldigt stolta över. Vi har ju så bra på vår skola som har 2 lärarsystem. Vi är 2 lärare i varje klass och det gör att fritidspedagogerna kan ha sitt fokus helt på rastverksamhet under skoldagen. Där de alltid har planerade aktiviteter och lekar. Vi har också trivselprogrammet där elever är med och planerar aktiviteter för sina kamrater. Vi har en uteskola där varje klass ett par gånger per termin får vara med utepedagogerna och de ordinarie lärarna ute i skogen. Och deras verksamhet följer oftast våra teman. Sen har vi en fin ateljé som kallas Skaparskogen där vår skolkonstnär också tar emot klasser regelbundet som också oftast är knutet till temat och regelbunden kompetensutveckling förstås. Då tackar vi för oss. Väldigt roligt med konkreta exempel på vad man kan göra i skolan. Jag tror det var många tips för oss allihopa. Vi har ytterligare material från Karlstad som vi kommer sen lägga in i det färdiga redigerade videot som kommer läggas ut på institutets hemsida och på YouTube. Och där kommer vi också lägga in Marcos presentation så ni kommer få se den i helhet om ni vill se det igen. Och skriv återigen gärna mera frågor. Det finns en del frågor i Q&A, men ni kan skriva mer så Caroline från Karlstad kommer svara på de frågorna för deras del.
Och våra nästa talare är då faktiskt tre personer. Jag vill välkomna Emily Alanne och Heikki Keränen från Uleåborgs stad och Linda Strandenhed från Ung Företagsamhet Norrbotten, och Linda sitter i Luleå. Välkomna! Tack så mycket. Thank you very much. Great to be here. Happy afternoon everyone, wherever you're watching this from. Very interesting two introductions. And also the introduction of the introduction. But now we're going to, again, dive into the world of sustainability, and this time from a little bit more from like entrepreneurial innovation perspective, similar things that also Marco mentioned a little bit. So my name is Emil, and I work for the City of Oulu. I also have my colleague Heikki Keränen from City of Oulu, and then we have our friend across the border, Linda Strandenhed from Ung Företagsamhet Norrbotten. And our idea for the next around 10 minutes is to actually discuss through what we have done in our Bothnian Arc project, and that way also try to invite you to ask more questions from us while we are asking questions from each other. So let's start. So Linda, we have now mentioned the word Bothnian Arc a couple of times. So can you explain what is the project about? What are the main objectives and who are the ones running it? Yeah, sure. Hi, everybody. Nice to see you. We're going to do this in English. The main players here are us, Ung Företagsamhet Norrbotten, and the City of Oulu. And we are supported by Interreg Nord, mainly, in doing this project. And what we do is that we work a lot with schools. Many of the schools are doing the company program, UF-året, where students get to do to run a real company for 1 year during their education. What we work in the project is with increasing cross-border mobility for young people while they are learning about entrepreneurship in different ways. So we do a lot of cross-border activities, and previously we did them in a physical form, and now during the pandemic we do them digitally. And we also work a lot with strengthening ties between the different schools and between teachers, and we also work a lot with capacity development for teachers through various activities. Emily, maybe you want to talk a little bit more about some different activities which we have been doing. Yeah. So just to mention a few, during the project, we have done different activities that can be directly for students or for teachers, or then a few things that we have combined everything together. So we will present a little bit more about the innovation camps that we have done, both physically and digitally. In addition to those, we have done quite a few teacher training sessions / teacher networking sessions, because these topics, entrepreneurship, sustainable development, are those kind of topics that can really gather people around, like we see now in this webinar. And then the third quite big activity was related to the student company cooperation that also Linda mentioned. So we have had students participating in the Ung Företagsamhet Nuori Yrittäjyys JA company program in both countries, and we have then sent them, those student companies, to Sweden, and then from Sweden they have come to Finland to visit an actual trade fair events, and also that way gotten the experience of international business. But those are just a few, and since the big theme for this webinar has been sustainability in education, so Linda, what's your take on it? What's the connection between sustainability and entrepreneurship education? I think both of these topics deal with like big and complicated questions, which are hard to solve in like a simple way. There isn't like one simple solution. So to work with sustainability and to work with entrepreneurship, it requires quite a lot of tolerance for ambiguity and quite a lot of tolerance for insecurity, because you have to like start to work even if you don't know the whole picture. And you have to be ready to adapt when you find out more information. So I think that's like a very big similarity, which we learn from working with these two things at the same time. Then we also think that working with sustainability, when we teach entrepreneurship, is really important, because for modern day businesses, you really have to work with sustainability as a part of your work. It can't be optional, like all companies have to address this in some way. So if we want to teach students about how to run a company, we also have to teach them how to run a sustainable company. Then also, like the last, and something which I think is maybe the most important, is that when you start to learn about sustainability issues, it's often quite scary and depressing, because the problems are huge, and it might feel like really hard to do something about them.
And that's why we think it's important to also teach sustainability and entrepreneurship together, because it helps give students tools in how to make their ideas a reality. So we can say, okay, this is a really difficult problem, but here are some ways which you can work in helping to solve them. So that you both give people tools to do something about the problems, while at the same time not shying away from the problems that are real and huge and like hard to tackle. So I think that's why it's really important to work with these things together. But now when we talk about sustainability and entrepreneurship, maybe we can focus more on how we have been working with these topics together in like a more concrete way. So maybe you want to tell a bit more about that, Amy. Yeah. So just a concrete example, because the whole webinar is about that, is that during our project, we have organized three innovation camps for students. And the basic idea of an innovation camp is that we have had high school students from Finland and Sweden working in mixed groups to create solutions to problems, and also at the same time, innovating and trying to build a business around it. So they go through the whole process in just a few days. So during the project, we have now done three different innovation camps, one physical and two digital ones. And all of them actually focused on sustainability from a little bit different angles. So the first camp, we had a theme, Agenda 2030 goals. So basically we put the students in the groups, gave them all 17, and then said that, okay, now it's time to solve some big, big problems. And then they innovated the solutions for one day. And then after the first event, we noticed that, okay, if we would focus a little bit ourselves with the actual like challenge or the topic or the theme, would we actually get better ideas? And then from there came the idea that, okay, for the second camp that transformed into a digital one, we wanted to have a topic that is a global, it's a big thing. There are a lot of issues that needs to be solved, but a topic that everyone has some kind of take on it. And from there came food, and from there came food hack. So during one day, innovating solutions to food problems. And then fast forwarding to just like a couple of weeks ago when we had our third camp, we wanted to focus more on local stuff and how global problems such as mental health, biological diversity, or sustainable consumption can be solved in a local setting. And from there came fix your local. Yeah, so we had, when we started with this, our plan was obviously not to do digital events. Like, we really wanted to do physical events, and then the pandemic happened. So maybe you want to tell us a little bit more also about how we adapted to that. Yeah, from the get-go, we really, when we noticed that, okay, we have to do them digitally, we tried to really build the whole event, the whole camp, around digital co-creation, and really looked into and used time to provide the tools for that. So we used in total a few different tools. So we used Zoom for the discussion, for the breakout rooms, mixing people up. It was quite simple. And then for the collaboration, we decided to go for this digital whiteboard tool called Miro, where we actually built the whole innovation process with different exercises for the students, and then they together co-created on this digital platform. We as teachers could also see what was their progress throughout the event. And in addition to those like technical tools for all the events, we provided to students a few very simple pre-tasks, because we wanted them to introduce themselves to the topics, because like if you start to talk about mental health, it's kind of big thing to grasp with like 5-minute introduction. So they had some time before the event actually to think and process those same things. And we saw it that it brought a lot of value for the participants. So there was like a little bit explaining what we have done. And if we start to wrap up our chat, Linda, if now we have teachers joining us and thinking, okay, entrepreneurship, sustainable development, how should we combine them? Where would you start? So I think that key to entrepreneurship is successfully solving problems. Like if you are a good entrepreneur, you're good at solving problems for people.
And I think that's like a very good entry point also for working with sustainability problems. So let people work, like let invite the students to work in with innovative solutions to sustainability problems so that they can work in an innovative way with sustainability issues. If the students take part in a JA company program so that they run their own company, I think it's a very good way to include a sustainability focus there, like thinking about the whole production chain, what will happen with our product when it's not being used anymore, how do they as a company impact environment and what kind of a social impact do they have and how can they mitigate that? So that, for example, you can teach them in a simple way to work with a triple bottom line and so on. Something which I think is also very key and which we have noticed like during the run of the project is to help the students see how sustainability issues intersect with their own lives. How do their choices and like our choices affect the lives of other people and the world and other living creatures on this planet? And also to show them how their entrepreneurial skills can make a difference. So it has to land into their own lives and we have to show them that they can also have an impact. So Emily, maybe you can share your final words. Three tips for teaching entrepreneurship and sustainable development together. Okay, number one, when you have the concept of entrepreneurship, think it as both as a content, so you can teach what entrepreneurship is, but especially in sustainable development setting, use entrepreneurship as a method. So do an innovation camp or some kind of activating meaningful project so you can really bring value to that. Second tip, think big because the problems are big, but start small. It can be a very small thing, part of a lecture, or like also Marco said, it can be a longer project. And then there are a lot of existing materials, both online in many different languages. So really take them, have a look at them and apply them your own way because that's where you know your students the best. So with using the materials, you don't have to use that much your time, but you can still create a lot of meaningful content for the students. So those are my three tips. Yeah, I think we are now at our 10 minute mark. So switching back to you, Anni. Thank you all. Thank you. It was really interesting. Going to get back to you with some questions. We have some good questions from the audience. Nu tänkte jag börja med att Anna, du som forskare, jag tänkte fråga dig om du vill kommentera lite de här presentationerna som du har sett, om det är något som du har särskilt tänkt på eller som du skulle vilja lyfta upp. Eller som du tyckte var intressant, var det något som var nytt eller? Tack Annie. Mm. Alltså man blir imponerad för att det är ju inte ett lätt perspektiv att implementera. Det är ett utbildningsperspektiv som är nödvändigt och gör också mandat att göra det och förväntas göra det, men det är inte lätt. Så att alla sådana här exempel som kommer upp, gamifiering som Marco pratade om och Karlstad som har lyft in nya yrkesformer för att förverkliga det här på ett mer kreativt sätt och hittat strukturer, de här stuprören som jag pratade om och liksom tydligheten till det här samarbetsprojektet som beskrevs på slutet. Alltså jag blir imponerad bara, det är väl min kommentar. Sen ser jag att det är många frågor där nere i chatten. Mm. Ja, det är samma, jag är också väldigt imponerad. Jag ger över här ordet till Mirka som har tillgång till våra frågor. Jo, hej alla. Första frågan som är här är att jag undrar om det skolor i Sverige och eller Finland som tagit in hållbarhetstema i sin undervisning också haft metoder för att hantera de psykologiska aspekterna, till exempel elevernas känslor. Vem vill svara på den frågan? Marco, did you understand the question? Should I translate? So if you've been working with the children's emotions, for example, when it comes to like climate anxiety or environmental anxiety. Är någon som känner sig manad? Yeah, we are familiar with the subject, yeah. And it is important that you don't go with the catastrophe ahead, but the possibilities, what there is, what we can do, and what does it make that
we make our portion to that development, and not that all the world is going to crash and there's nothing we can do about it, of course. Yeah, but I know I have seen that there are some pupils who think that down it goes and nothing we can do, but yeah, we can share some hope and tools also. Jag håller med. Jag kan lyfta här att Minerva som ställde den här frågan kommer faktiskt från en finländsk organisation som heter Tunne RU, som är arrangör för det här seminariet som vi hade i hösten som handlar om miljökänslor. Så att ni, alla som är intresserade av det här ämnet, får gärna sen delta då. Kommer vi köra en hybridvariant i Finland och här. Caroline eller Anna, vill ni kommentera någonting vad det gäller känslor och miljö- och klimatrelaterade känslor på skolan eller i skolan? Jag försökte använda den här räck upp handen, men då tar jag ordet istället. Inom den globala skolan så använder vi psykologer för hållbar utveckling, som är Svenska psykologförbundets en liten förgrening av psykologer som jobbar just mot barn och ungdomar med klimatångest. Och både med material och föreläsningar som är jättebra, men summa kardemumma av det de säger är att liksom förhindra klimatångest handlar om att göra barn delaktiga i autentiska situationer. Att man alltså får vara med kring lösningarna, som flera av de här exemplen gick ut på. Ja. Så finns det en jättebra svensk ny bok som handlar om det här också, med Johan Holmén vid Chalmers som har utbildat ingenjörer och använder känslouttryck som liksom utgångspunkt för att bygga kunskap, kognitiv kunskap kring hållbar utveckling. Spännande, vi kan lägga en länk till det där. Ja, det vore också fint om ni alla talar, för att sätta på era video så vi ser er när ni talar. Mirka, hur är det? Har vi flera frågor? Ja, det har vi. Nästa fråga. Hur har skolan i Karlstad utvecklat skolgården så att det blir en lärmiljö? Så det var en fråga till Caroline. Hallå, våran skolgård är uppdelad lite i olika lärmiljöer. Försöka att få dela upp skolgården med lite kompetensutvecklad personal utifrån olika områden. Vi har planerade rastaktiviteter så att barnen kan, så att de inte behöver känna oro för vad de Ska göra. Vi har ju varit med i ett program som heter TL, där eleverna är med och planerar upp rasterna. Så finns det då även elever som är ute med märkta TL-västar, trygga ledare, trivselledare. Så som de skapar då lekar och aktiviteter som barnen får delta i. Precis. Och även att de utvärderar efter varje rast. Vår skola så att fritids jobbar endast ute som rast. De är inte in någonting i skolan. Så deras planeringstid är väldigt mycket. Utvärdera hur rasterna har varit. Vad kan förbättras? Kan vi planera på något annat sätt? Vart är det de flesta barnen gillar nu under den här årstiden att leka? Vad är det som behövs? Så det har varit ett stort fokus. Och även där kompetensutvecklad. En i fritidsgänget som har hållit i det här och varit delaktig i olika utbildningar för att styra upp rastverksamheten. Spännande. Tack, Kalta. Så vi har några frågor till, Mirka. Och ni kan fortfarande skriva, vi har lite tid kvar om det är några frågor. Nästa fråga är, vem initierade kemikalieprojektet? Var det kommunen eller högskolan? Jag tänker att det här var också till Karlstad. Ja, det var till Karlstad. Det var Karlstad kommun som tog åt sig det här. Och vi var en av tre pilotskolor som fick hjälpa dem att utarbeta en plan
om hur man skulle fasa ut farliga kemikalier i skolan. Så det är också vikten av kommunens inverkan. Och sista frågan är, it seems that environmental aspect has been the focus in school practices. How can we include societal and economical aspects in school practice? Ska vi ta en runda här? Vi börjar från Anna och sen ta Marco och Caroline och sen om ni vill Linda där också. Anna först. Ja, jag har en forskningskollega i Karlstad som heter Teresa Berglund som har tittat på det där specifikt. Hur får man med ekonomifrågan? För den upplever lärare svårast att få med. Men många i skolan jobbar ju med cirkulär ekonomi till exempel. Delningsekonomier och bytar dagar och kläder. Om man ska tänka riktigt praktiskt och sådär. Sen tänker jag också på Johan Rockström som är forskare i Sverige. Som har ju skrivit den här jättekända artikeln kring planetary boundaries. Alltså vad har vi för utrymme, naturvetenskapligt utrymme för hållbar, för att leva på det sätt vi gör. Han säger ju så här att låt inte ekonomin stå i vägen utan använd ekonomin. För att i skolan tenderar vi att tycka att ekonomin är tjuven på något sätt. Eller the bad thief så där, som står i vägen för allting kring hållbar utveckling. Men han vänder lite på det perspektivet och säger att lär elever att använda ekonomin som det styrmedel som kan ställa det här till rätta. Vi har ägnat för mycket tid åt att tänka på det som inte går. Nu måste vi ägna oss åt det som går. Mm, jag passar vidare. Mm. Marco, vill du ta vidare? Ja, technology gives us some answers about economy also because a good technology saves money and it saves environment also, but that means a good technology. And if we think about schools, what we do about in school when we can, when we have funding to some project, I mean a really so that we can do something, then we can go to places like we did in this FEG project. We went to nuclear plant and we went to energy companies and they did a lot of things that otherwise would have not been possible. But I think that more and more pupils realize that, well, maybe they have always realized that money doesn't grow on trees, but you know that economy is a important thing also, but quality, it's sometimes you might say that quality is not cheap. And in school, yeah, when we make quality learning and quality schools, it pays a bit money also. But I think now I went a bit out of the subject, maybe. Det händer. Caroline, vill du svara där i sen Linda om ni har kommentarer på den här frågan? Ja, ekonomiska alltså. Precis, och det är en väldigt stor fråga att jobba med små elever, så får man ju liksom lägga det på deras nivå. Och vi har ett vi kallar det för ett tageskåp där elever och föräldrar, om man växte ut kläder så kan man lämna det i skåpet och föräldrar som är i behov av det tar kläder därifrån. Och vi har själva klädbytardagar. Vi har ju mer kanske sådana mer praktiska, ja, lite mindre lösningar som vi jobbar med och mycket då får in eleverna i det. Varför det är bra att ärva kläder av varandra och syskon, kusiner, varför... Tänker mycket, vi har ju även på vårt skola växthus och odling. Mer sådana elevnära frågor just i ekonomifrågan där. Hur precis man kan tänka. Och sen även när vi personalen gör inköp, att man är noga med att köpa hållbara material. Mm. Sen, vi försöker ju minimera plasten här på skolan och man får liksom tänka till förbättra hållbara alternativ.
Och jag tänker också en tanke som dök upp i våra temaarbete, tema jorden som vi hade. Där liksom pratade vi om hur det ser ut i andra delar av världen och varför ser det ut så. Där får man in ekonomifrågan och det sociala. Så att det kommer in fast på det, elevernas nivå så att de blir delaktiga i det. Så tänker vi. Ja, det är viktigt med elevernas, att man tänker på elevernas nivå. Linda eller Emelie, har ni någon kommentar på den här frågan? Jag, från ungföretagsamhetsperspektiv så upplever vi att det är väldigt användbart att ha ett konkret case. Vilket man ju då får när man så här, driver ett UF-företag. För det är då att eleverna får på gymnasiet starta, driva och avveckla ett företag under ett år. Och då så säljer de en produkt eller tjänst på riktigt. Och då måste de dels ta hänsyn till ekonomi för att de behöver liksom ha en budget som är i balans. Men att man också kan lyfta in hållbarhetsfrågor väldigt konkret. Där det är så här, okej, men jag ska sälja en t-shirt. Vad innebär det att ta liksom socialt och miljömässigt ansvar kring den här t-shirten? Och då blir det liksom konkreta frågor som handlar om så här, vart kommer bomullen ifrån? Alltså så att istället för att man lär sig, alltså jag tänker att det här genom att göra något konkret så närmar man sig hållbarhetsfrågorna på ett praktiskt sätt. Och då får man också en större abstrakt förståelse för dem. Men vi ofta börjar med den abstrakta förståelsen och då blir det väldigt svårt att ta ner det till en konkret nivå. Så att jag tror att det kan man säkert även göra med yngre elever och liksom i andra sammanhang, att man jobbar med så här konkreta frågor. Vilket också känns som att Karlstad gör redan. Så jag tror att det är viktigt att ta ett konkret case och titta på hur det case påverkas av de här lite mer abstrakta aspekterna av ekonomisk, miljömässig och social hållbarhet. Tack. Vi har 5 minuter kvar men vi har fått ytterligare frågor så Mirka får ta över. Jag tror inte jag får ställa mina frågor men det är jättebra. Yes, en bra fråga här är: what were the main challenges faced for teachers in the schools that have implemented all these motivating projects or examples presented here? Which capabilities were teachers challenged to develop? Det är kanske en fråga som är mera för Caroline och Mark och Anna. Om Caroline, vill ni ta över här först, svara, och sen Mark och Anna? Vad heter det? Det viktiga och det som har gjort att vi har lyckats bra, det är väl att vi har delat upp i personalen lite spetskompetenser, att man har utbildat olika personal i olika områden som de i sin tur då kan utbilda vidare. På vår skola så har vi ett LOU-råd där vi är en personal från varje arbetslag tillsammans med från fritids i alla, från förskoleklass upp till trean. Där jag och Caroline där sitter. Där vi diskuterar de här frågorna ofta tillsammans. Som vi sen då tar med ut i vårt arbetslag. Så att vi är väl den mer drivande gruppen. Men på så sätt delar, ja, har ett samarbete så. Och det var även vad som var lite det svåra. Som har varit motstånd eller svårigheter. Det har ju varit att varje gång det kommer ny personal på en skola. Då krävs det att man informera den nya personalen, och där har ju vi nu, är ju vårt stora mål att skapa ett bra sätt att få in den nya personalen på ett enkelt sätt så att de direkt vet att när man börjar på Kronoparksskolan i Karlstad, då jobbar vi så här, det är så här vi tänker, för att vårt mål och hur vi jobbar med LOU, det är ju inte att man har sådana lektioner eller vissa dagar, utan det är ju ett genomsyrande arbetssätt som vi har från barnen kommer på morgonen tills de går hem från fritids. Mm. Så att, och sen när det startade så var ju vår förra rektor så var det som startade på vår skola. Och det är ju en väldigt viktig grej, är att ledningen är med på banan och är väldigt engagerad. Och där hade vi turen att vi hade. Mm. Tack. Och tänker jag, Marco, att jag faktiskt ställer en extra fråga apropå det. Det här med ledningen till dig som är en fråga som jag sagt. Så att om du kan svara på den här frågan och så prata lite om ledarskapets betydelse. Hur har det varit för dig som rektor? Och har du behövt stöd, ytterligare stöd från kommunledningen i arbetet med att implementera hållbarhet i skolan? Ja, we have this base. Or like before we did this FEG project, we had that green flag
And we still have this green flag program, which is a part of the International Eco Schools program. And that's like the pupils know that these things are important, and we have done like similar things before. And also technology and entrepreneurship education, they have all these similar contents. And our principle of teaching, or how do we work at school, is basically learning by doing. And this kind of project type of work, it is basically learning by doing. And when there's a lack of motivation, well, knowledge increases motivation. So when you know what are you doing, and this is important, and this is like happening right now, usually pupils are quite eager to do these things. And what was the other question? Jag tänkte på ledarskapet, leadership. Ja. Gärna väldigt kort svar, för jag vill att Anna också svarar på det här, och sen måste vi börja. City of Lapua take a tight grasp of this project because it suited very well to the city's strategy. There's also these same kind of issues in strategy, and this was like we were at the right place at the right time at that point. So yeah, and we had a city has a group who administrates this project, and schools also have their own group, so that when it is funded by a ministry, so you have to also write reports, and you have to have economy written down. So in that case, in that way, it's yeah, you have to lead. Tack. Nu tror jag att vi skulle kunna prata längre, men vi har tyvärr ingen tid för mera frågor. Men jag vill gärna, om Anna kan snabbt svara på den här frågan. Jag tänker du har också mycket för ledarskap. Och sen får vi tacka er alla och tacka publiken. Min erfarenhet är att det är svårt för lärare att få med sina kollegor. Att det ofta blir en liten ö av personal som jobbar med de här frågorna. Och det är ju en riktig ledarskapsfråga att få med övrig personal. Och det hör vi både av lärare och rektorer, att det är problematiskt då att få med alla. Och som jag sa i min inledningsvis där då, så handlar det mycket om att ha en helhetsidé på skolan. En helhetsidé som är känd, som man kan luta sig på, och som också avgränsar vad man gör och inte. Och som också ger trygghet för att jobba med de här frågorna. När man känner att man är lite ute på hal is, som man är ibland när man ska testa nya saker. Har man en tydlig helhetsidé, har man legitimitet hos sin ledare, då vågar man också göra de försöken som är nödvändiga. Ja, så legitimitet hos ledare är jätteviktigt, tycker jag. Det är bra att avsluta där. Nu vill jag tacka er alla för att ni har varit med idag, både talare och publiken. Vi kommer som sagt redigera den här videon och lägga ut den på YouTube, och den kommer finnas på institutets och Hanna Holmes hemsida. Och ni kommer få en länk till det. Och sen är ni varmt välkomna till hösten till våra fortsatta webbinarier eller seminarier. Vi får se hur formen blir i september. Tack för idag och glad Valborg. Jag har varit på. Hitta oss. Tack. Vi tycker ju att det hjälper oss att ge våra elever en helhet. Alltså när vi jobbar med ett tema eller ett ämne och tar in flera olika skolämnen, så blir det en bättre helhet, en större helhet. Alltså om vi tittar på det här temat Karlstad, då har ju varje klass haft en plats, en fastighet. Och så har de ju då fått läst specifikt om sitt hus, sin fastighet. Och sen när man då ställer samman allt det här, så är det klart att det blir en vi-känsla av det. Det här har vi gjort. Och det är inte specifikt att det där har den eller den eller den gjort, utan vi har gjort det här tillsammans. Vår skola är en stor skola och det finns 4 arbetslag. Och då har några ur varje arbetslag, både fritidspedagoger, förskollärare och lärare, varit med och planerat inför ett tema. De gör en väldigt tydlig lektionsplanering för ett pass i veckan.
under de här 7 veckorna som en temaperiod innebär. Sen finns det ju en jättestor frihet, så en del klasser har gjort mycket mer och en del kanske har gjort den lektionsplanering som man har fått. Mm. Vi har följt en mall, de här sakerna ska vara med. Syfte, mål med temat, centralt innehåll, timplan. Mm. Vad är vi mer? Och även kunskapskrav, just det. Precis. Men vi försöker också koppla alla teman till de globala målen. Det är viktigt att vi har en gemensam uppstart. Någonting som händer, någonting som startar upp temat. Och vi vill också att det ska vara ett tydligt slut. Mm. Och den här gången var ju det den här utställningen över Karlstad som har funnits på biblioteket. Vad är det, rådhus? Jo, det är som en domstol. Jaha, vad gör man där? Jo, där är det om man kanske har gjort något dumt. Det fick vi ju som här ifrån Karlstad kommun, så varje klassrum har såna här jättestora. Det har ju varit jättespännande även för de yngre barnen då, som jag jobbar med. Just att kunna titta på kartor, se vart alla barn bor, vi har kunnat följt vägarna. Mm. Kafferosterit i centrum är ju också en väldigt speciell byggnad. Mm. Och ja, men vad är det de gör där? Mm. Och var kommer kaffe ifrån från början? Så här hämtar vi kaffebönor i fikarummet, så de har faktiskt det. Här är det kaffebönor i de här säckarna och här är det här maskineriet där de mal och grejar. Till början så kanske vissa kunde känna att en sak till som vi ska göra, nu ska vi jobba med teman också. Ja, från att ha varit så till att nu är det ett sätt som vi jobbar på, det är ett förhållningssätt vi har. Mm. I min roll då som jobbar över hela skolan så är det fantastiskt för att ni, alltså lärare och alla är ju så flexibla. Mm. Annars kunde vi, nej vad jobbigt. Mm. Men det är inte så. Så vi kan ju se att det här har gett många ringar på vattnet. Mm. Vi ser ju att vi har ökat en riktig sån vi-känsla på Kronobergsskolan. Sen var det ju väldigt roligt att gå på stadsvandring tillsammans med barnen när de redan innan vi kommer fram till statyerna vet att ja, men det är borta, där står Sola. Mm. Så att de är jättefokuserade på att ja, men, och vet vart är vi på väg. Mm. Det är så roligt. Mm. Barnen verkligen ser fram emot de här tematillfällena. Mm. Thank you.